För att de stående panelbrädorna ska ha något att fästa i ska spikläkt monteras utanpå luftningsläkten. Spikläkten mäter 34 x 45 mm och fästs med 90 mm varmförsinkad trådspik i varje luftningsläkt. Montera spikläkten med 60 cm centrumavstånd. Bottenbrädor mäter minst 22 mm och fästs med 75 mm varmförsinkad trådspik. Sätt spiken mitt i brädan och fäst i spikläkten. Lockbrädor täcker sedan mellanrummet mellan bottenbrädorna. Dessa dubbelspikas och till det används 90 mm varmförsinkad trådspik.